Alla har någon gång hört och sjungit den i skolan i sitt liv. Trygga rekan, ingen bara. Och så vidare. Ja, min sånger är inte den bästa. Men det är inte det jag vill prata om. Jag vill prata om trygghet. Så Stefan Löfven en gång sa, gick ut och sa att Sverige har aldrig varit så tryggt som det är nu. Då undrar jag, vilken planet lever han på? För han kan ju inte leva på våra planet som vi lever. Med tanke på hur det ser ut i Sverige idag. Han kan ju känna sig trygg, för han har ju två sepogubbar springande som skollade råttor omkring honom hela tiden. Så han har ju varit trygg i 4 år, för han ser ju inte verkligheten. Han blundar på verkligheten, för han har gjort någonting åt det, men det gör han ju inte. Men Stefan, efter den 9 september så behöver du inte bekymra dig mer om livvakter, för du har inte dem längre, för du kommer åka ut ur riksdagen och hela skiten. Du kommer inte vara kvar som statsminister överhuvudtaget eller någonting. Du är nolla. Och då har du inga livvakter. Jag undrar hur trygg du känner dig då när du går ut. När folk ser dig som är förbannade på dig. Jag skulle känna mig väldigt otrygg och rädd om jag var dina kläder med tanke på hur du har ställt till det. Kört det hela landet fullständigt i botten med din integration och din invandringspolitik med dina så kallade kollegor och partikamrater. Era röda, jag ska inte säga några fula ord här. Era rödingar, räcker jag säga. Alltså det är så fruktansvärt det här som ni har ställt till med. Jag läste på Facebook förut här. En pappa till två små barn och hans fru. Han har ringt polisen i Västra Frölunda. Han bodde i Västra Frölunda. Han ringde till polisen och berättade att han hade mördat sin fru och sina två små barn. Lyssna nu, Stefan. Han mördade sin fru och sina två små barn. Han ringer och berättar detta. Är det den tryggheten du lever i eller? Så du tycker det är trygghet, Stefan? Här i Angered hittade med en kvinna som också var mördad. Det framgår till barnen som säger Angered, men det är ointressant. Hon är mördad hon också. Det är mord, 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 knivskärningar, knivskärningar, hot. Hela tiden är det någonting som händer i vårt land som aldrig fanns förr. När jag var yngre och var barn, om det var någon som blev mördad, det var sensationellt. Det var sensationellt, kan jag lova er. Och såg man en mörk man, det var ju också sensation. Man tittade så man trodde ögonen skulle trilla i huvudet på en. Det var ju inte alls vanligt. Jag har ingenting emot andra människors etniska ursprung och hur de ser ut för hudfärg och så vidare. Det har jag ingenting emot alls eller bryr mig om alls. Det enda jag bryr mig om det är att de ska sköta sig, ta seden dit de kommer och anpassa sig. Det är inte vi som ska anpassa sig efter dem. Och säger man någonting till en invandrare här i Sverige, ja då är det vi som är rasister, inte dem. Det är bara vi som är det, de är oskyldiga, de små lammarna. Ja. Alltså detta är för jävligt, tycker jag. Och du, Stefan Löfven, snackar om att Sverige aldrig varit så tryggt förut. De ordena skulle få äta upp många gånger, hoppas jag. Jag skulle önska att du ser det här, Stefan, och hör detta, men det gör du förmodligen inte. För det är väl du är för fin för att göra, eller ja, jag vet inte, men du är väl inte så intresserad kanske på att höra vad andra människor tycker och vad jag säger. Det är skit du fullständigt till, det är jag medveten om. Men jag skulle ändå vilja att du kom fram till det så du fick höra vad jag tycker och tänker om det. För du är den sämsta statsminister vi har haft i modern tid. Så länge jag levt i alla fall. Aldrig varit med om någon sämre statsminister och regering än den du leder. Aldrig. Med dina idioter till ministrar. Det är Transportstyrelsen som var mörkare och myglar. Ygeman ljuger som en häst travar. Anja Johansson, hon åkte ut. Men nu är hon tydligen på väg tillbaka igen i riksdagen. Hörde jag, eller läste jag. Det är märkligt om ni håller varandra om ryggen. Så fort delar så håller ni varandra om ryggen.
Ni kan aldrig vara rakryggade och stå upp och säga att vi gjorde fel, vi ska göra om det, vi ber om ursäkt. Nej, de orden kan inte ni ta i hela mun. Men du behöver inte bekymra dig, Stefan. Du kan packa din väska redan nu där du bor i Rosenbad eller vad det är där villa du bor i din jävla eka. Den kan du ta och ro över till andra sidan själv. Med dina packlådor. Det är ingen som ska behöva hjälpa dig, det kan du göra själv. Eller får du anlita en flyttfirma, för du har väl så pass betalt för att du kan klara det, tror jag. Men som sagt, dina dagar är räknade, Stefan. Och det är jag glad för. Jag är jätteglad för det. Jag hoppas att AFS, Alternativ för Sverige, kommer in i riksdagen. Jag hoppas det av hela mitt hjärta. Likaså att SD blir störst. Jag hoppas det. Så kanske det blir lite ordning på torpet. För det är det inte nu. Nu har det här brunnit upp, det här torpet. Med invånare och alltihop. Så nu får vi väl sopa upp askan efter branden. Men det är bara att spotta i händerna och ta nya tag efter den nionde. Så kan du ju titta tillbaka på vad du har sysslat med. För du har inte gjort någonting som har gagnat svenska folket medan det är till ett helvete. Du har dratt ner och försämrat välfärden överhuvudtaget. Det är det du har lyckats med, men det har du lyckats bra. Mm. Åka till dina arabkompisar där i Iran, Irak och Saudiarabien och fan vet allt vad det är. Och profilera dig och springa där och flina upp dig. Usch, vad avskyvärd du är. Jag avskyr dig. Fullständigt avskyr dig. Ditt jävla flin när man ser det. Ja, jag spyr. Men med detta sagt så önskar jag fortsatt trevlig söndag till er alla som har lyssnat. Ha det bra. Vi hörs igen snart. Hej då.